to Putney Bridge. Face covering, open your nose and mouth.
at all times when using TfL services, unless you are exempt. It's there to protect us all. 414. 2. Putney Bridge. Thank you.
Platform 4 to Putney Bridge. Station, Edgware Road.
Ja, men lite samma upplägg som det här.
vi skulle någonstans, alltså jag tror att det låg någonstans här, för det känns som här, vi kanske är en garden som är här nere. Här någonstans, det här är faktiskt att det är min koncept, alltså jag vet inte, uppenbarligen inte allt. Det är det jag vill se om, jag fattar. Det är min koncept att det är kvar. Det var skicka sen, det kan vi av bussen hem. Knightsbridge Station, Harrods.
sällan man ser. Ja, jag har på ett museum, Thank you.
Thank you.
Thank you.
414 to Putney Bridge. Road.